I förra veckan så pratade vi om att Danny Saucedo gick ganska hårt åt Erik Saade. Yep. Och döm då min förvåning när han i helgen går ut till Erik Saades Popular och inte bara det, sjunger med. Exakt. Kan hela texten. Kunde hela texten. Jag vet inte om det är en pik eller ett stöd eller vad han liksom ville. Jag tror han håller på att tramsa lite. Vill få massa skriverier omkring sig. Men de som känner dem där vet ju att de är ju polers. Man går ju inte ut och offentligt och dissar någon så där hårt om det inte finns lite kärlek bakom. Så tolkade jag det som när han gick upp till hans låt också, att han gillar ju han som fan. Ja, alltså det var ju bara positiva vibbar ändå. Ja. Men jag tyckte ändå att det var lite roligt. Jag undrar hur många som har märkt till det. Att han körde Popular. Ja, precis. Ja, nej, jag tyckte det var svin, svinbra gjort. Ja. Riktigt coolt. Ja, det var lite roligt. Mm. Och sen så, nu det är ju måndag, vi behöver lite må bra känslor. Mm. Så att Taylor Swift, hon är ju en stor countrystjärna i USA. Hon har bjudit med ett fan till The American Country Music Awards. Okay. För att, det här är alltså en kille som, han är 18 år gammal, han är high school fotbollsspelare och han lider av leukemi, och då har hans syster då gjort en Facebook-sida där de har frågat Taylor Swift ifall hon vill gå på hans här high school prom. Mm-hmm. Men hon har ju inte tid, hon har ju ett väldigt tajt schema. Som då kompensation för det här så bjöd hon med honom på en riktigt så här stor gala. Kul. Som dejt liksom. Ny trend. Var det den jag skulle ha kört? Var den jag? Jag är sjuk, Jennifer. Please meet me. I am förkyld. It's terrible. It's a very bad cold for 2 weeks right now. Ja, men vilken grej att ha bjudit med någon på en sån här grej. Riktigt stort. Ja, riktigt det är stort. Pluspoäng i kanten tycker jag. Ja. De där stora stjärnorna behöver göra så lite för att göra någon så glad. Ja, think about that, Jennifer. Nu får vi hoppas att han kan sköta sig på galan bara. Ja, precis. Vi håller tummarna. Det gör han alldeles säkert. Och så har vi då våran svenska stolthet Joel Kinnaman. Mm. Ja, hur går det för killen? Det går jättebra. Och det går ännu bättre för att han är faktiskt påtänkt som huvudrollen till den nya RoboCop. Oj. Det är stort. Som robot då, eller? Ja. Aha, okay. Eller det är väl halvrobot, halvmänniska, ja, precis. Någonting precis. Sånt där. Han men går ju som långt... tåget där. Man trodde det var Skarsgård som hade tagit den platsen. Ja. Nu är de två som slåss om... Mm. Hur långt gången är han då? Alltså, det låter som han var gravid. 9 månader? Ja. Nej, men jag antar att han är den första de tittar på eftersom de skriver så mycket om det. Okay. Sen är det väl mer för att han ska säga ja eller nej, kanske. Ja. Thumbs crossed. Ja, verkligen. Ja, vi hoppas. Ja. Och apropå filmer. Mm. Will Smith gjorde ju en film för ett tag sedan som heter I Am Legend. Yes. De ska göra en tvåa på den. Jag har inte sett den, tror jag. Var inte den när han bara gick runt i en tom värld? Jo, han är kvar och så är det massa zombies. Ja, just men det. Han dör ju i slutet. Så då tänker man ju, men hur ska man göra en tvåa på den här? Ja. Nej, de ska göra en prolog. Filmen ska alltså vara innan I Am Legend. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.